känns lite som film. Hej, välkommen. Tackar. Och det vi ser fram emot att verkligen kunna klara av att göra här i en kvarterskrog på det sättet som jag tror att Kungsholmen verkligen alltid ha sina signaturrätter. Och det har varit en viktig del när vi har skapat konceptet för La Giraffe. Och det som landar ner nu på borden är de vietnamesiska vårrullarna Nems, som görs på både fläskfärs och räkfärs, som vi tycker väldigt mycket om. Och de här skapade vi faktiskt första gången år 1999 på Pontusen Greenhouse, där Marcus och jag arbetade tillsammans. Och de här fick vi en liten inspiration från en resa med vår dåvarande fastighetsägare Jan Stenbeck, som tog med oss till Vietnam, där vi fick lära oss att göra så.